Hallå! Nej, det händer inget. Det är en snygg. Jonas, vad gör du här? Det är en snygg blandare i alla fall. Ja, herregud. 106. Varning, jag har tagit av med dojerna. Ja, men det är inte lukt-tv det här. Alert. Ja. Jag ska presentera. Ja, men hej på er, kära tittare. Idag kör vi striptease på kanalen. Ja, men det är, så, det är som vanligt. Nu ska jag berätta ett problem som jag har där inne. Nu är vi inne på toaletten igen, det har vi gjort för. Toaletten, ja. I morse när jag skulle duscha, då har vi blandaren här. Oj, nej inte. Det är en äcklig kabel där. Det är ju det här problemet när man... Det är slang. När man... Om man ska få den här... När man ska duscha över huvudet. Det är viktigt att man stänger här samtidigt. Så. Så ingen ser vad man gör. Där har vi här. Ser du nog. Det här är ju lite av ett problem. Men då kan man huka sig. Och då kommer man under. Joel, vet du vad? Jag tror man... Alltså, hitten är att sitta på toaletten. Här? Och duscha samtidigt. Alltså, fattar du vilken fin så. Ja. Man sitter här så. Och så... Det är klokt. Och så. Ja, och så kan du ju torka dig. Du behöver inte ens riva av då torkar man rövapappret där. Det är ju jättebra ju. Ja, det blir jag det. Jag inte tänka på det. Jag får hänga upp den här. Men det är dåligt med att hänga den. Så. Jag går ut först då. Du går ut så jag kan komma in. Så. Nej, ja, jag kommer. Godnatt. Då ser vi hej då till dig. Mm. Godnatt. Hej då till mig. Vi är fortfarande i rum 106. Oh. Du, där drog vi ner nästan lite för långt. Kolla påsen. Du, det luktar inte jammig här. Alltså. Nej, det är ju det. Vi har ju försökt att säga, ska vi stänga dörren eller ska vi döda resten av båten också? Vi kan ju faktiskt bli... Nej, men jag tänkte att jag skulle gå ut och presentera lite var vi är någonstans. Liksom. Oj. Det är ingen som vet. Det är ju lite speciellt där åt ävet. Hotell. Ja, men då kallade det Storhotell. Ja, det är Storhotell. Ja. De sa att vi skulle bo på ett hotell i alla fall. De skrev fel på båten. Ja, men det gjorde inget. Jag ska gå ut och presentera var vi är någonstans. Gör du det så... Här har vi brandsläckaren. Det är safety on board. Om vi går upp här. Om vi går upp på tapparna. Så går man här. Här har vi baren. Har vi Jocke i baren kanske han heter. Fina blommorna liksom. Så ut här. Åh, massa folk. Hallå, eller? Här bor vi. Välkommen till det. With me? Yeah, you in the boat. Why? I think you're trying to take a picture with yes, me. Yes, I'm making a movie. You're making a movie? This... So now I get money from you because I got a... Det har du med i våra film nu. Don't film me. Ja, men det har vi redan gjort så det spelar ingen roll. Här är det vi bor i, våran båt. Och om man ser här, nu ska vi se. Ser du ventilen där borta? Det lyser lite där. Där borta, där, den ventilen, där bor vi. Nu måste vi in och se så att inte mycket har somnat. Goodbye! Goodbye. Vi är in här igen. What's the code? I don't know, I know the code of another one. Maybe... Ja, nu är det någon som kommer upp när jag pratar. Thank you very much. I'll live here. 106. 106, I'll live here. Right? Downstairs. Nu väg ner här. Våra dröm. De har öppnat inåt. Där är jag. Vad gör du? Du, det kommer ju lukta äckligt överallt. Ja, men det var mest på mitt täcke. Fy vad äcklar det. Ja. Nu, vet du vad vi gör nu? Nej. Nu släcker vi på att lägga oss. Ja, hej då! Godnatt!